Där det var ett tidigt mål efter hörna som angav tonen för Kalmar FF. Rasmus Elm med hörnan. Sen via Romario till Jonathan Ring som hittar luckan och det är 1-0 för Kalmar. Det målet som Falkenberg inte ville släppa till. Det kom ändå, precis som mot Elfsborg, tidigt baklängesmål. Jonathan Ring. Det skulle komma mera från nummer 11 i Kalmar FF. Jonathan Ring med bollen här. Tittar upp, väntar, håller i, letar och hittar luckan. Och trycker dit 2-0 för Kalmar. Det var det 45 minuter spelat av den första halvleken. Ett tidigt och ett sent mål från Jonathan Ring. Uppförsbacken rejäl inför andra halvlek. När Romario skickar iväg den här hörnan. Carvalho tar undan. Och så är det ändå Falkenberg som får se Herman Hallberg placera in 3-0 för sitt Kalmar. 19-årig Hallberg med sitt första allsvenska mål via försvararen Carvalho. Och det där var ju ett mål som definitivt tog död på den här matchen. Sen kunde Kalmar enkelt spela av resterande tid. Yeah.